Vad är det som fick dig att ta upp det här med musiken igen då? Det vet jag fan. Nej, egentligen så var det så att Heinz och jag satt en kväll efter vi hade käkat bidda och spelade gitarr, och jag spelade upp någon låt för honom och han spelade upp någon låt som han hade gjort, och sen så var det ganska kul, och sen så gjorde vi det dagen efter också, och sen så jag vet inte, det satt i, rullade väl igång så ganska utan att någon jävla tanke på att det skulle ges ut eller. Men, och sen så det som väl var kanske mest avgörande var att jag blev tillfrågad om jag hade lust att vara med på en skiva som de gav ut nere i Hultsfred, de som håller i festivalen där. Och då frågade jag om inte vi kunde få spela. Vi hade ju ingen band eller någonting, vi hade ju knappt låtar. Jag tänkte att vad fan, det kan man väl sätta ihop. Och då gjorde vi det. Och sen blev det som det blev. Och sen så lyckade vi lura tillräckligt många att vi faktiskt hade ett band på riktigt. Så vi fick flera skivkontraktserbjudanden där nere. Eller jag fick, kanske man ska säga. Och ja, då var det ju på något sätt bara, då var allting igång. Det gick det nästan inte att stoppa längre. Jag trodde inte att jag skulle tycka att det var kul att spela igen. Att ha ett band och åka till Gävle och sitta på ett hotellrum och ha lite lätt feber och känna sig sådär. Jag trodde inte att det skulle vara det minsta lockande. Men det är ganska kul faktiskt. Men Repban var väl ett, eller var för det första, var ett 80-talsband. Och påverkat av allt som hände efter punken och det som, utan att liksom, men vi drog väl inte, vi hakade väl inte på trender så som nyromantiker och sånt där, som hela lustans prylen, utan vi försökte väl ändå så här, gå lite tillbaks till det som vi hade lyssnat på. Och men lik för basket så var det ju, ja, Repban var då och det här är nu, och det är väl liksom det kanske mer traditionellt egentligen, tycker jag. Mer Repban var väl lite där konstigt, för att egentligen så var det som vi var influerade av, eller det som jag fortfarande egentligen är influerad av, det är jag gillar country. Och det var ingen, folk trodde det var någon form av subtilt skämt när man sa det då, på den tiden. Nu kanske inte det, nu är inte countryn lika infekterad. Nu är det mer okej att tycka att det är bra. Ja, inte vilken country som helst, naturligtvis den som är bra då, men och vilket vi inte behöver gå in på vad som är bra, för det vet väl alla. Men sen så hade vi någon form av så här pop Beatles, Stones. För att förenkla det hela. Liksom, sådär. Sån musik som mina föräldrar lyssnade på. Som jag var uppväxt med. Och det där är väl, jag vet inte, jag tycker det fortfarande är. Fortfarande så ligger det hela tiden till liksom i grunden. Sen är det ju ingen människa, eller i alla fall ingen människa med någon normalt blodomlopp kan ju stå helt alltså, det är klart att man inspireras av saker som händer hela tiden, och det, och även om det inte märks så är väl de flesta trendkänsliga sådär. Till och med Anders Glenmark är ju det. Men förvånansvärt nog, och vilket jag är jävligt glad över, så har det kommit upp sådana som i huvud taget inte ens, jag menar, som var ganska unga på Repbarn-tiden och som rimligen inte kan ha varit särskilt intresserade, men som har lyssnat på min skiva nu, min musik nu, och sen så hittat Repbarn, vilket inte jag nödvändigtvis tycker är viktigt, men det är ganska kul ändå. Och sen så, jag är ju 30, så att det är ju liksom, då, ja,
Jo, men våra jämngamla är ju på något sätt, de har väl husvagn, eller vad heter det? Ja. Radhus och barn och sånt där. De går ju kanske inte på konserter i samma utsträckning som så att där är ju en sån där, jag vet inte om man jämför igen med Lustans lakejer, som de är ute på någon nostalgitripp nu. Jag känner mig inte särskilt nostalgisk över Repban, och vad som än sägs som Repban, så jag var med där. Mm. För mig är det liksom, ja, det var väl inte, det var kul, vi gjorde kul saker, och jag vet att det på något sätt i alla fall var det roligaste som hände då i svensk musikliv, tycker jag själv, men liksom det var då. Vad som hände med Repban var att vi var ett ganska konventionellt gitarrband från början, och sen så hittade vi syntar och tyckte att det var kul, och vi blev ju aldrig ett syntband i den bemärkelsen, men vi blev mer ett ljudband. Det låter korkat, men så var det väl i viss mån. Det här är ganska ett betydligt mer organiskt sätt att spela. Vi kan verkligen sätta oss och spela de här låtarna här i rummet om du vill. Mm. Jag menar, det går att ta upp några gitarrer så är låtarna där. Medan mot slutet så var inte Repban så, utan det var väldigt mycket. Det byggde på, det var mycket, liksom, eller grunden fanns väl lik förbaskat där, men det var. Ja, det var ingenting som det var fullständigt omöjligt att sätta sig vid lägerelden och spela en av låtarna så där. Men det är det inte nu. Det är väl en stor skillnad. Skivan som du nu har släppt i år. Är du nöjd med den? Ja, det är faktiskt. Den har väl, som alltid när man gör saker, så har den väl alltså svagheter som jag skulle vilja rätta till så här efteråt, men det är ju nästan hopplöst att inte liksom se de där lite skörare bitarna så här efteråt. Men på det stora hela så är jag nog jävligt nöjd till mig. Då undrar jag, du har ju släppt en singel nu, Minns i november. Varför följer man upp med en cover? Därför att den låten har jag alltid älskat. Det är som den och Amazing Grace, jag är fruktansvärt svag för. Jag tycker de är så fruktansvärt vackra. Och Amazing Grace kändes inte särskilt aktuell att spela in. Men den här... Ja, jag vet inte. Det kändes som jag hade möjligheten att få göra det, tack vare att jag själv bestämmer över vad jag vill ge ut nu. Och sen så följdes det så pass praktiskt att den dessutom gavs ut då i oktober, tror jag. Den kom ju lägligt till november, och det fanns väl en kommersiell tanke med det som dessvärre inte riktigt liksom, allt föll väl inte helt på plats där, men men sen var det också ett, det finns andra låten, Salm, på den singeln. Är jag jävligt nöjd med, jävligt, tycker jag är riktigt bra. Den hade kanske bara blivit någonting på en LP. Här fanns det möjlighet att släppa den på en singel. Två låtar, om man nu köper den där så tvingas man väl, om inte annat av snålhet, att lyssna även på den. Mm. Tyckte det var... För den är så otroligt icke-singelaktig Salm. Medans Minns i november är i bästa fall i alla fall någonting som ganska många känner till. Även om man är hiphoppare. Liksom, så. Jag kommer inte ihåg, men det är så här Johnson och Johnson eller någonting. Det är något amerikanskt låtskrivarpar, tror jag. Då blir man ju genast nyfiken på nästa skiva som kommer, som släpps i februari, mars. Hur kommer den att låta? Kommer det att bli något liknande som den senaste du släppte? Jag
Jag kan inte svara på det faktiskt. Jag tror inte det. För det första så är den ju inte färdig än, så jag vet inte riktigt hur den låter. Men den här är ju, den är betydligt mera, den är ännu mera sitta ner tight i grupp och spela. Det är betydligt, ja, vi har, jag menar, vi har skaffat en, vi har, jag har en ny gitarrist som dessutom spelar steel guitar, vilket han gör på den här plattan. Så den är väl ännu, den är väl, det är väl min country orger det här. Mm. För första gången så känns det legitimt att få göra. Även ett skivbolag kan liksom tycka att det är okej. Okay. Så att ja, det är väl på något sätt åt det hållet. Det fanns ju en anledning till att jag la ner repban. Det var att jag var trött på det är ett jävla liksom hafsigt liv det här att åka på turné, vilket i Sverige för den här, om man då inte befinner sig på någon sån här toppnivå som Magnus Uggla och hans gelika. Men så innebär att man spelar 2 dagar i veckan. Och sen så, om man inte har någonting direkt, någon jättekul hobby, så är man ledig i veckorna. Och det blir, jag vet inte, det är så otroligt ostrukturerat. Och det kan vara charmigt en tid, men det är ganska tråkigt i längden faktiskt. Om man inte, dessutom om man inte tjänar tillräckligt med pengar så att man kan liksom, ja, förlusta sig med vin och hundar. Nej men, jag tror att för mig så var det kul att få leva det livet mellan, från det jag var 15 tills jag var 23 eller något sånt där, 23-24. Men sen så hade det liksom spelat ut sin roll. Det var inte spännande längre. Jag var inte nyfiken på det. Jag hade gjort det. Och nu är det väl, nu är det kul igen. Det var nog ganska bra med ett uppehåll. Vad gör du när du inte spelar musik? Helst? Helst eller vad jag gör? Det är 2 helt skilda saker. Ja, vi kan ta båda. Jag tror att vad jag faktiskt gör är väl just nu, så har sista, sen den här skivan kom, så har det väl varit ganska mycket kring bandet, för att allting har varit så, det har varit ganska kompakt. Vi har liksom spelat in en skiva, den har kommit ut och då händer det jättemycket saker, och sen så har vi spelat sen dess. Så att, ja, vad jag skulle vilja göra är väl kanske och kunna vara ledig i så fall i perioder och fortsätta skriva musik eller göra musik och slippa bo i Stockholm till exempel på heltid, för det är ganska, det är tråkigt att vara ledig i Stockholm, framförallt när man har kommit upp i vår ålder då, när man märker att ingen annan som är ledig, man har liksom inga lekkamrater på dagarna utan man, då kan man, jag menar, det är väl det sorgligaste sättet att få den här så kallade friheten. Det är väl att, du vet, så har jag sett alldeles för många tråkiga exempel på människor som ligger hemma och tittar på video och liksom knarkar på dagarna. Så där. Det är inte riktigt min dröm om att ha ett bra liv. Så där. Yeah.
Oh,
Yeah.
låt nu. Nej, jag säger inte. Förstår du? Okay. Ja, jag tycker det var bra. Jag tycker det var rätt kul. Men man såg inte så mycket av publiken, för det är ganska låg scen här. Det är väl nackdelen sådär. Men annars var det rätt trevligt. Kanske jag hade i försäljningen rätt bra då. Alltså. Sen vet jag inte de andra musikerna, men... Säger du? Jo, det var ganska okej okay, sådär. Svårt att säga specifikt. Det var kul. Vad tycker ni? Vad har ni att säga om Gävle annars? Röjer publik, sådär. Trevligt folk. Ja, Gävle har alltid varit bra. Jag var 14 år sedan jag spelade det här första gången, så att det har blivit en och annan gång, men det här var en av de roligare gångerna. Det blir ju, när publiken står liksom en meter ifrån, så blir det en annan... En annan typ av spelning. Ja, visst. På gott och ont kan man ju säga. Har ni många spelningar kvar i planerade i turnén? En spelning kvar. Sen ska vi göra klart nya plattan. Men Lasse, han... Du har lyssnat på förra plattan, va? Har du hört den? Ja. Vad tycker du om gitarrspelet där? Rasande bra gitarrspel faktiskt. Han är faktiskt något av det finaste vi har i gitarrväg i landet. Det var väl ganska precis... Sen han började på nytt, så att säga. Ett år sedan spelade vi på Hultsfred. Det är svårt att säga. Det är lite beroende på hur plattan går. Men går plattan bra, så kommer vi ut och turnera i vår. Med förhoppningsvis samma gäng som här. Kan du säga någonting om hur det kommer att låta? Det tycker jag ska fråga. Ja, nu ska man svara sådär. Ja, Lemonheads fast lite. Jag vet inte. Det låter i alla fall rasande bra. Mycket, mycket bra. Är det någonting som påminner om det här? Sist, ja, det är sound ni har nu. Ja, det gör det väl. Men jag vet inte. Ja, man hör väl att det är Olle Ljungström alldeles klart. Och så är det rasande bra också. Det är väl det man kan säga.